Hallå. Vad heter du? Hej. Jag heter John. Och du? Mitt namn är Anna. Det är ett nöje att träffa dig, John. Nöjet är helt och hållet mitt, Anna. Vilken härlig dag det är. Ja, verkligen. Solen skiner och parken sjuder av energi. Det är det verkligen. Kommer du ofta hit? Ja, det gör jag. Jag njuter av frisk luft och ljudet av skratt. Hur är det med dig? Detta är mitt första besök. Jag måste säga att jag är imponerad. Det glädjer mig att höra. Vad förde dig hit idag? Jag letade efter en fridfull plats att läsa. Valde jag rätt plats? Absolut. Du kanske till och med hittar lite inspiration bland träden. Det låter härligt. Gillar du också att läsa? Det gör jag. Jag älskar fiktion. Den låter mig fly verkligheten. Hur är det med dig? Jag föredrar facklitteratur. Jag tycker om att lära mig nya saker. Det är intressant. Vilken bok läste du senast? Jag har precis läst ut en bok om uppfinningarnas historia. Den var fascinerande. Det låter spännande. Jag älskar hur uppfinningar formar våra liv. Ja. Det är fantastiskt hur kreativitet driver framsteg. Vad tycker du är fascinerande? Jag är fascinerad av olika kulturer och deras traditioner. Det är ett fantastiskt intresse. Har du rest mycket? Jag har rest till några länder. Var och en har sin egen unika charm. Jag skulle gärna vilja höra om era resor någon gång. Jag delar gärna med mig. Kanske över en kopp kaffe. Det låter som en perfekt plan. John, vad betyder ditt namn? Mitt namn betyder Gud är nådig. Det låter väl fint, eller hur? Det gör det. Mitt namn, Anna, betyder nåd. Vi delar ett tema. Så intressant. Valde dina föräldrar ditt namn av en speciell anledning? Ja, de ville ha ett namn som symboliserar vänlighet. Hur är det med dina föräldrar? De gillade hur det lät och vad det innebar. Jag tycker att de gjorde ett bra val. Jag håller med. Namn har ofta stor betydelse. Gillar du ditt namn? Det gör jag. Även om jag ibland önskar att det vore lite mer unikt. Unika namn har sin charm. Mitt namn är dock ganska populärt. Sant. Det är ett klassiskt namn. Har du någonsin funderat på att ändra det? Inte direkt. Jag känner en koppling till det. Har du någonsin velat ändra din? Jag har funderat på det. Kanske något mer äventyrligt, som Phoenix. Phoenix är ett spännande val. Det symboliserar återfödelse och styrka. Precis. Det skulle vara kul med ett namn som väcker nyfikenhet. Det skulle det absolut. Vad skulle du göra om du hade ett unikt namn?
Jag tror jag skulle börja presentera mig själv med en flor. Det låter underhållande. Kanske du till och med skulle kunna skapa en bakgrundshistoria. Ja. Jag skulle kunna säga att jag är en resenär från ett avlägset land. Det skulle vara en riktigt bra konversationsstartare. Jag älskar det. Kanske borde vi hitta på roliga namn till varandra. Jag är nyfiken. Vad skulle du välja åt mig? Vad sägs om Starling för din ljusa personlighet? Det gillar jag. Och för dig skulle jag välja Navigator, på grund av din äventyrsanda. Navigator låter fint. Jag tar det som en komplimang. John, var ligger din hemstad? Jag kommer från en liten stad som heter Maplewood. Den är känd för sin lönnsirap. Det låter härligt. Jag kommer från en livlig stad som heter Riverton. Riverton. Jag föreställer mig att det är fullt av liv och aktivitet. Det är det. Vi har festivaler, marknader och en levande konstscen. Maplewood är lugnare. Vi har en charmig höstfestival varje år. Hösten låter vacker där. Har ni några unika traditioner? Ja, vi har en lönnsirapsdag där alla samlas för att knacka på träd. Det låter som ett roligt evenemang för gemenskapen. Vad gör ni där? Vi kokar saven och gör färsk sirap. Det är en ljuvlig upplevelse. Det skulle jag gärna vilja prova. Vilket är ditt bästa minne från den festivalen? Jag minns att jag tävlade med mina vänner om vem som kunde fylla en hink först. Det låter tävlingsinriktat. I Riverton har vi en musikfestival varje sommar. En musikfestival. Det låter spännande. Vilken typ av musik har du? Den har lokala band och det finns något för alla, pop, rock och jazz. Det låter underbart. Jag skulle gärna upptäcka ny musik där. Du borde besöka det. Varje år lockar det människor från hela världen. Jag skulle gärna vilja uppleva energin från en stadsfestival. Det är verkligen ett spektakel. Vad uppskattar du mest med Maplewood? Jag njuter av lugnet och de vackra landskapen. Naturen finns överallt. Det låter härligt. Jag uppskattar stadslivet, men naturen har också sin charm. Kanske vi kan utbyta erfarenheter. Jag kan visa dig Maplewood. John, vad är din favoritmat? Jag skulle nog säga pizza. Den är mångsidig och utsökt. Pizza är en klassiker. Har du någon favoritpåläggning? Jag älskar pepperoni. Det är den perfekta mängden krydda. Hur är det med dig? Jag är ett fan av sushi. Det är något speciellt med färsk fisk. Sushi är fascinerande. Jag har provat det några gånger men aldrig riktigt blivit sugen på det. Det kan vara en smaksak. Har du provat några ovanliga rätter? Jag åt en gång friterade syrsor på en marknad. De var förvånansvärt krispiga.
Friterade syrsor. Det är ju äventyrligt. Det har jag inte provat. Hur är det med dig? Har du smakat något ovanligt? Jag provade escargot en gång. Den var smörig och vitlöksaktig, riktigt god. Sniglar. Jag hade aldrig kunnat föreställa mig att jag skulle äta sniglar. Det låter värre än det är. Det är smaken som räknas. Jag antar att det är sant. Vad är din tröstmat? Mac and cheese. Det påminner mig om barndomen och gör mig alltid glad. Ett klassiskt val. Jag föredrar en rejäl skål chili för tröst. Chili är perfekt för kalla dagar. Gör du det själv? Det gör jag. Jag tycker om att experimentera med kryddor. Hur är det med dig med mac and cheese? Jag tillsätter olika ostar och ibland bacon för extra smak. Det låter gott. Vi kan ha en matutmaning någon dag. Jag är redo. Vi kan alla laga vår favoriträtt. Ja. Ett smakprov för att se vilken som är bäst. Johan, vad gör du på din fritid? Jag tycker om att måla. Det låter mig uttrycka mig kreativt. Att måla låter underbart. Vad gillar du att måla? Jag föredrar landskap. Naturen inspirerar mig. Hur är det med dig? Jag älskar att fotografera. Att fånga ögonblick är min passion. Det är imponerande. Har du något favoritmotiv att fotografera? Jag tycker om att ta bilder av människor i uppriktiga ögonblick. Det avslöjar deras sanna känslor. Det låter fascinerande. Jag kanske borde lära mig några fototips från dig. Jag delar gärna med mig. Vad tycker du mest om med att måla? Jag älskar processen att blanda färger. Det känns som magi. Det är ett vackert sätt att beskriva det. Har du någonsin ställt ut dina verk? Jag hade en liten utställning förra året. Den var nervpirrande men givande. Jag kan tänka mig det. Att dela sin konst måste kännas otroligt. Det gör det verkligen. Visar du upp dina fotografier någonstans? Jag har delat en del online, men jag drömmer om en galleriutställning någon gång. Det skulle vara fantastiskt. Jag tycker att ditt arbete förtjänar att synas. Tack, John. Jag uppskattar ditt stöd. Vad inspirerar dina målningar? Mest årstidernas växlingar. Var och en har sin egen skönhet. Naturen är verkligen inspirerande. Har du målat några minnesvärda verk? Ja, jag målade en solnedgång över en sjö. Färgerna var hisnande. Det låter fantastiskt. Jag skulle gärna vilja se det någon dag. Jag tar med den nästa gång vi ses. Du kan ge mig din ärliga åsikt. John, tycker du om att titta på film? Absolut. Det finns inget som en bra film. Hur är det med dig?
Jag är ett stort fan av filmer. Jag älskar hur de transporterar oss till olika världar. Precis. Vilken genre föredrar du? Jag tycker om komedier. Jag uppskattar ett gott skratt. Komedier är fantastiska. Jag lutar mer åt thrillers. De håller mig på helspänn. Thrillers kan vara spännande. Har du någon favoritfilm? Jag skulle säga Inception. Konceptet är häpnadsväckande. Inception är briljant. Jag älskar hur den leker med drömmar och verklighet. Vilken är din favoritkomedi? Jag älskar The Grand Budapest Hotel. Det är udda och visuellt fantastiskt. Det är ett fantastiskt val. Humorn är så unik. Har du någonsin sett det med vänner? Det blir ett fantastiskt gruppskratt. Ja, det gjorde jag. Vi kunde inte sluta skratta åt det absurda. Gruppfilmkvällar är bäst. Föredrar du att titta hemma eller på bio? Jag njuter av bioupplevelsen. Storskärmen är oslagbar. Jag håller med. Atmosfären bidrar till spänningen i en film. Plus, popcornen är ett måste. Har du något favoritmellanmål? Jag älskar nachos. Den ostiga smaken är oemotståndlig. Nachos på bio. Det låter ju ljuvligt. Det är det. Kanske borde vi ha en filmkväll med våra favoritsnacks. Det skulle jag älska. Vi kunde välja en komedi och en thriller för variationens skull. John, tycker du om att resa? Jag älskar det verkligen. Att utforska nya platser är en av mina passioner. Hur är det med dig? Jag är en reseentusiast. Varje resa för med sig nya äventyr. Vilken är den mest minnesvärda platsen du har besökt? Jag skulle säga Japan. Blandningen av tradition och modernitet fascinerade mig. Japan låter fantastiskt. Vad uppskattade du mest där? Jag älskade körsbärsblommorna på våren. De var hisnande vackra. Det måste ha varit en vacker syn. Jag har alltid velat se det. Du borde definitivt åka. Vad sägs om ditt favoritresmål? Jag njöt verkligen av Italien. Historien och maten är enastående. Italien finns på min lista. Vilken stad besökte du? Jag reste till Rom. Arkitekturen var imponerande. Jag kan bara föreställa mig. Har du provat några lokala rätter? Ja, jag åt autentisk pasta och gelato. Det var himmelskt. Gelato i Italien är ett måste. Vilken var din roligaste reseupplevelse? Jag gick vilse i Venedig. Jag hamnade på ett pittoreskt litet café, så det blev bra. Det låter som en lycklig slump. Jag missade mitt tåg en gång och hamnade på en lokal festival. Vilket lyckligt ögonblick. Festivaler är ett fantastiskt sätt att fördjupa sig i kulturen. Det är de verkligen.
Att resa lär oss så mycket om världen. Jag håller med. Varje äventyr bidrar till våra berättelser. Vart planerar du att åka härnäst? Jag funderar på att besöka Grekland. Öarna ser fantastiska ut. Grekland låter perfekt. Stränderna och ruinerna skulle vara otroliga att utforska. Johan, har du några husdjur? Ja, jag har en hund som heter Max. Han är en golden retriever. Golden retrievers är så vänliga. Vad älskar du mest med Max? Hans lekfulla natur. Han gör alltid min dag glad. Har du några husdjur? Jag har en katt som heter Whiskers. Hon är verkligen en riktig karaktär. Whiskers är ett gulligt namn. Vad gör henne speciell? Hon har en udda personlighet. Hon älskar att jaga skuggor runt i huset. Det låter underhållande. Kommer hon överens med Max? De har en hatkärleksrelation. Ibland leker de, andra gånger tävlar de om uppmärksamhet. Klassiskt. Max kan också vara lite avundsjuk. Han gillar inte att dela rampljuset. Det är roligt hur husdjur har så olika personligheter. Vad är Max favoritaktivitet? Han älskar att gå långa promenader i parken. Han tycker om att träffa andra hundar. Whiskers föredrar att slappa på soliga platser. Hon njuter av en god tupplur. Katter har verkligen en förmåga att hitta de perfekta tupplursplatserna. Det gör de verkligen. Har du någonsin tagit med Max på en resa? Ja, jag tog honom till stranden en gång. Han hade sitt livs kul. Det måste ha varit ett roligt äventyr. Whiskers föredrar dock att stanna hemma. Katter älskar sina bekvämlighetszoner. Har du någonsin funderat på att ta med henne på en resa? Jag tänkte på det, men jag är orolig att hon ska bli stressad. Det är förståeligt. Vissa husdjur är mer anpassningsbara än andra. Precis. Kanske vi skulle kunna planera in en lekträff med husdjur någon gång. Det låter som en jättebra idé. Max skulle gärna vilja träffa Whiskers. John, hur känner du inför teknologi? Jag tycker det är både fantastiskt och frustrerande. Det förändras så snabbt. Jag håller med. Ibland känns det överväldigande att hänga med i allt. Precis. Precis när man lär sig en sak, så kommer något nytt fram. Vilket är det mest frustrerande tekniska problemet du har stött på? Jag råkade en gång radera ett viktigt dokument. Jag var helt förkrossad. Åh nej. Det där är en mardröm. Jag har också haft min beskärda del av tekniska missöden. Vad hände med dig? Jag försökte uppdatera min telefon och den frös i timmar. Jag trodde jag hade sönder den. Det låter stressigt. Lyckades du fixa det? Ja, till slut. Jag var tvungen att starta om den. Det var en lättnad när den fungerade igen. Teknologi kan vara oförutsägbar. Har du någon favoritpryl?
Jag älskar min kamera. Den hjälper mig att fånga vackra ögonblick. Det är ett utmärkt val. Jag är ett fan av min surfplatta. Den är perfekt för att läsa och rita. Surfplattor är så mångsidiga. Använder du dina till något annat? Jag tittar ibland på film på den. Den är praktisk att ta med på resor. Det låter användbart. Jag föredrar dock att titta på en större skärm. Jag förstår. Bioupplevelsen är svår att slå. Definitivt. Har du någonsin haft ett tekniskt fel under en presentation? Ja. Min laptop kraschade precis innan jag skulle presentera. Det var pinsamt. Det är en mardröm. Jag hade en gång ett videofel under en lektion. Tekniken kan vara oförutsägbar, men den gör livet intressant. John, gillar du moden? Det gör jag. Jag tycker att det är ett roligt sätt att uttrycka sig. Följer du trender? Jag försöker, men jag befinner mig ofta i min bekvämlighetszon. Hur är det med dig? Jag gillar att experimentera med olika stilar. Ibland blir det bra, ibland inte. Det låter äventyrligt. Har du någonsin råkat ut för ett modemisöde? Ja, absolut. Jag hade en gång omaka skor på mig på ett viktigt möte. Felmatchande skor. Det är väl ett påstående. Hur gick det? Det var pinsamt. Folk märkte det, och jag kunde inte sluta tänka på det. Jag kan tänka mig det. Jag hade en gång en klänning som var alldeles för stor för mig. Jag kände mig som om jag simmade i den. Det måste ha varit obehagligt. Lyckades du få till det? Jag försökte. Jag satte på ett bälte för att det skulle se bättre ut, men jag kände mig fortfarande osäker. Modon kan vara knepigt. Vilken är din favoritklädsel för komfort? Jag älskar en mysig tröja och jeans. Det är snyggt men ändå bekvämt. Ett klassiskt val. Jag föredrar en välsittande skjorta och chinos. Det ger en fin balans. Det låter jättebra. Tycker du om att shoppa kläder? Jag gör det, men jag tycker ofta att shoppingen är överväldigande. Det finns så många alternativ. Jag håller med. Ibland tittar jag bara runt utan att köpa något. Precis. Det kan vara kul att fönstershoppa dock. Det är det. Kanske borde vi gå och shoppa tillsammans någon gång. Det skulle jag älska. Vi kan hjälpa varandra att hitta de perfekta kläderna. John, är du ett sportfan? Det är jag. Jag tycker om att titta på fotboll och basket. Hur är det med dig? Jag älskar att titta på tennis. Matcherna kan vara så spännande. Tennis är spännande. Har du någon favoritspelare? Ja, jag beundrar Serena Williams. Hennes beslutsamhet är inspirerande. Hon är otrolig. Jag är ett fan av LeBron James i basket. Hans färdigheter är oöverträffade.
Han är en legend. Utövar du någon sport själv? Jag spelade basket på gymnasiet. Jag var inte så dålig. Det är imponerande. Jag spelade tennis i några år. Det var fantastisk träning. Tennis kräver mycket uthållighet. Spelar du fortfarande? Jag försöker spela då och då, men jag är inte lika konsekvent som jag brukade vara. Livet kan bli hektiskt. Vilket är ditt bästa sportminne? Jag var en gång på en stor tennisturnering. Stämningen var elektrisk. Det låter fantastiskt. Jag minns att jag gick på en basketmatch med vänner. Det var jättekul. Livematcher har en unik energi. Följer du några specifika lag? Ja, jag hejar på Los Angeles Lakers. Deras historia är imponerande. Ett klassiskt val. Jag brukar heja på New York Knicks. De har en lojal fanskara. Knicks har en rik historia. Det måste vara spännande att se deras matcher. Det är det. Vi borde planera att titta på en match tillsammans någon gång. Det skulle jag älska. Vi kan njuta av lite snacks och heja på våra lag. John, vilken sorts musik gillar du? Jag lyssnar på lite av allt, men jag älskar rockmusik mest. Hur är det med dig? Jag är ett stort fan av popmusik. Det får mig alltid på gott humör. Pop är fantastiskt. Har du någon favoritartist? Ja, jag älskar Taylor Swift. Hennes texter är så lätta att relatera till. Taylor Swift är begåvad. Jag föredrar klassiska rockband som Queen och The Rolling Stones. De där är legender. Vilken är din favoritlåt av Queen? Bohemian Rhapsody är ett mästerverk. Den har så många lager. Det är ett fantastiskt val. Jag älskar hennes berättande i Love Story. Love Story är medryckande. Har du någonsin varit på en konsert? Ja, jag såg en popkonsert förra sommaren. Energin var elektrisk. Konserter är oförglömliga upplevelser. Jag var på en rockfestival en gång. Det var otroligt. Det låter fantastiskt. Såg du några band du älskade? Ja, jag såg mitt favoritband live. Det var en dröm som gick i uppfyllelse. Jag kan bara föreställa mig. Jag hoppas få se Taylor Swift live någon dag. Det skulle vara en otrolig upplevelse. Vad skulle du göra om du träffade henne? Jag skulle förmodligen vara mållös. Jag skulle gärna vilja berätta för henne hur mycket hennes musik betyder för mig. Det är gulligt. Jag skulle fråga mitt favoritband om deras kreativa process. John, vad ville du bli när du var barn? Jag drömde om att bli astronaut. Tanken på rymden fascinerade mig. Det är en fantastisk dröm. Jag ville bli veterinär. Jag älskade djur. Att hjälpa djur låter givande. Hade du några husdjur när du var liten? Ja,
Jag hade en hund som hette Buddy. Han var min bästa vän. Vad gulligt. Jag hade en sköldpadda. Jag döpte den till Speedy, trots att han var långsam. Speedy är ett roligt namn för en sköldpadda. Gillade du att ta hand om honom? Det gjorde jag. Det var intressant att lära sig om hans vanor. Hur är det med dig och Buddy? Jag tog honom på promenader och apporterade. Han var alltid full av energi. Hundar ger så mycket glädje. Förändrades dina barndomsdrömmar när du växte upp? Det gjorde det. Jag insåg istället min passion för fotografering. Det är underbart. Jag gick från att vilja bli astronaut till grafisk designer. Båda vägarna är kreativa. Drömmer du fortfarande om att utforska rymden? Ibland. Jag tycker fortfarande att det är fascinerande, även om jag inte är astronaut. Det är aldrig för sent att utforska nya drömmar. Vad är din nuvarande dröm? Jag vill resa världen runt och uppleva olika kulturer. Hur är det med dig? Jag drömmer om en framgångsrik fotokarriär och att fånga berättelser genom mitt objektiv. Jag tror att du kommer att uppnå det. Våra barndomsdrömmar kan forma vår framtid. John, talar du några andra språk? Jag pratar lite spanska. Jag lärde mig det i skolan. Hur är det med dig? Jag kan lite franska. Jag tycker att det är ett så vackert språk. Franska är underbart. Kan du säga något på franska? Säker. Bonjour, kommentera cirka va? Det betyder hej, hur mår du? Det låter trevligt. Jag ska försöka. Hola, como estas? Det betyder samma sak på spanska. Bra jobbat. Det är kul att lära sig olika språk. Det är det. Övar du ofta din franska? Jag försöker. Jag tittar på franska filmer för att förbättra mina lyssningsfärdigheter. Det är en bra idé. Jag borde titta på spanska filmer för att utöka mitt ordförråd. Absolut. Det gör lärandet roligt. Har du någonsin rest till ett spansktalande land? Ja, jag besökte Spanien förra året. Det var en fantastisk upplevelse. Det låter underbart. Fick du öva på din spanska där? Ja, det gjorde jag. Det var bra att kommunicera med lokalbefolkningen. Jag skulle gärna vilja besöka Frankrike och öva på min franska. Det borde du. Det skulle vara ett fantastiskt äventyr. Vad sägs om att vi utmanar varandra att lära oss en ny fras varje vecka? Jag älskar den idén. Det skulle hålla oss motiverade och förbättra våra färdigheter. John, vad ser du dig själv om 10 år? Jag hoppas kunna resa världen runt och jobba som grafisk formgivare. Hur är det med dig? Jag ser mig själv som en framgångsrik fotograf som fångar berättelser och ögonblick. Det låter underbart. Har du någon specifik drömdestination i åtanke? Jag skulle gärna vilja utforska Island och dess fantastiska landskap.
Hur är det med dig? Jag drömmer om att besöka Japan. Kulturen och landskapet fascinerar mig. Båda platserna är otroliga. Jag kan föreställa mig vilka hisnande bilder du skulle ta. Och jag kan föreställa mig hur du fångar den isländska naturens skönhet. Vad tror du blir den största förändringen under de kommande 10 åren? Jag tror att tekniken kommer att fortsätta utvecklas snabbt och påverka hur vi arbetar och uppkopplar oss. Det är sant. Jag undrar hur fotografering kommer att förändras med ny teknik. Det ska bli intressant att se hur konstnärer anpassar sina stilar och tekniker. Ja. Jag hoppas att vi kan omfamna dessa förändringar och hålla vår kreativitet vid liv. Absolut. Jag tror att vår passion kommer att vägleda oss, oavsett vilka förändringar som sker. Tillsammans kan vi stötta varandra på våra resor. Absolut. Jag ser fram emot att se vart våra drömmar tar oss.